vibration. Won't give up. Let's tell you that you're not enough. You said it, you said it. We're on the road, I know how to return. Why say the prayers say when you're alone? Trampa saker. Mamma! Du kan inte trampa på min sladd. Jag kan trampa på allt. Onekligen. Nu var det inte att hämnas. Ja, just det. Sen alla gånger i repan. Andrew. Är det bra? Då är Andrew här nästa. Visst när du betygsätter repan, David. Det var ju så mycket mening. Ja. Nu ska jag trycka till dig.